mistä passagerare, vi anlända till Åbo. Landstigningen sker via däck nummer 6 och 7, fören och midskepps. Vi ber vänligen alla bilpassagerare att uppsöka sina fordon. Ladies and gentlemen, we will arrive in Turku. The disembarkation will take place on deck 6 and 7, bow and midships. We kindly ask all car passengers to go to the car decks.